Säsongen presenteras av Hyresmaskiner och LDL Media. Hej och hjärtligt välkomna till Önsta IP för dagens match. Kvartsfinal i TV 021 Cup för herrar mellan Gideonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Vi har en fina förutsättningar idag här på Önsta IP med fin gräsmatta och solsken. Lite grann just nu bakom moln, men vi har en troligtvis en fin kväll här framför oss med ett intressant möte mellan två lag som lever i två olika divisioner, men har båda ett ungdomligt satsande lag. Så att det kommer att bli en väldigt intressant match här, den här kvartsfinalen mellan Gideonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Jag som kommer att ta hand om er, jag heter Gunnar Weiring och vid min sida så har jag Magnus Torstensson. Magnus, vad har vi för förutsättningar inför dagens match? Ja, förutsättningen för dagens match är, som du sa tidigare, det här är kvartsfinal nummer 4 i TV021 Cup. Och de tre tidigare kvartsfinalerna så har vi följande resultat. Fagersta Södra mot Västerås SK slutade 1-3. Sala FF mot Syrianska IF slutade 6-3. Afghanska FC mot IK Franke slutade 1-5. Så vi har en semifinal klar. Det är mellan IK Franke och Västerås FK. Den som är kvar att utses är vinnaren i den här matchen som då kommer att få möta Sala FF. Inför den här matchen så har vi pratat lite grann med Gideonsbergs tränare Lasse Öberg och Stefan Nord. De är väl medvetna om att det här kommer bli en mycket tuff match då det är ett lag som är två divisioner ovanför dem som de kommer möta. De vill framhäva att de har en ganska stark centrallinje och ett löpstarkt mittfält. De kommer också ifrån en positiv trend. De ligger för närvarande på fjärde plats i division 4 och senaste matchen var en 2-0-vinst emot IK Oden. Skiljebo däremot har en lite mer negativ trend och de har en 3 raka förluster och befinner sig på sjätte plats i division 2 här. Det finns några spelare som tränaren Gideonsberg extra vill framhäva och det är bland annat nummer 9 Marcus Rosén och nummer 18 Emil Julén. Ni som är välbekanta med bandyn känner kanske igen namnet Emil Julén. Det är mycket riktigt, det är även bandyspelaren som numera spelar i AIK. Vad det gäller bandy, inte fotboll, då är det Gideonsberg. Man ställer även upp med en ung kille i Gideonsberg, född 2001, Mattias Lindfors. Även Skiljebo har en 2001 och det är målvakten Isak Ullsten Granlund. Ja, du är inne på lite namn här, Magnus, som vi kan förväntas att se idag. Vi kanske ska ta en titt på de två laguppställningarna för att se vad tränarna har nominerat för trupper inför de här matcherna. Absolut, det tycker jag. Vi börjar att ta en titt då på Gideonsbergs IF. Och tränare då, Lasse Öberg, har nominerat följande startelva. 77 Fredrik Claesson, 3 Björn Hellblom, 6 Gustav Orest, 7 Marcus Nord, 8 Viktor Lundmark, 9 Marcus Rosén, 15 Hampus Bergqvist, 18 Emil Julén, 19 Mattias Lindfors, 23 Thomas Hellblom och nummer 27 Ali Sultan. Ersättare Gideonsbergs IF, 1 Henrik Lindekvist, 10 Jonathan Barklund, 12 William Vedholm, 16 Joakim Belinki Palevik och nummer 17 Martin Kjell. Vi ska också ta en titt på Skiljebo Sportklubb och deras laguppställning där tränare Mikael Andersson har nominerat förande startelva. 66 Isak Ullsten Granlund, 2 Andreas Åström, 3 Linus Svensson, 4 Max Nordin, 5 Marcus Ytter, 7 och lagkapten i Skiljebo Oliver Malmqvist, 12 Jakob Norgren, 14 Anton Engström Appelfelt, 20 Hampus Kärnhäll, 24 Nor Elias,
och nummer 17 Alexander Sheriff. Ersättare i Skilbo Sportklubb 1 Marcus Odelberg, 10 Ali Sheikh Omar, 15 Edvin Nore, 21 Fio Karlsson, 22 Dennis Kolander och nummer 25 Felix Åkerberg. Det är det vi har att förvänta oss, och de laguppställningar som tränarna då har nominerat, finns det någonting att säga? Vi pratar lite grann, Magnus, om de startspelare, men vi har lite intressant även på bänken, vet jag. Ja, det stämmer det. Gidonsberg flaggar lite för nummer 10, Jonathan Barklund, som har varit lite skadad, men är ett S i rockarmen som de tror mycket på att... Kan de hålla ställningarna och vara med i matchen, så tror de att det finns goda förutsättningar att han kan förändra matchbilden i andra halvlek. Ja, tränarna i Gidonsberg tryckte mycket på Jonathan Barklunds förmåga att löpa i djupled och skapa oreda. Jajamensan. Väldigt bra djupledslöpare. Så där har vi ett S för Gidonsbergs IF att sätta in. Skiljebo Sportklubb, vad har vi där som är intressant? Ja, även där har vi ju några talanger på bänken. Vi har bland annat nummer 22, Dennis Kolander, som även spelar i P16-landslaget. Han också är lagkapten. Och vi har även nummer 21, Fie Karlsson, som också född 2002. Det finns en hel del unga talanger här i Västmanland att hålla reda på, och det tycker jag är intressant att följa vad som händer här framöver. Absolut. Vi har ju talanger inte bara på sidan idag, utan även från start. Vi har ju pratat lite grann tidigare. Du nämnde i nummer 19 i Gideonsberg då Mattias Lindfors som tränarna gärna lyfter fram, född 2001. Och det känns som en positiv trend i den västmanländska fotbollen, där man försöker lyfta fram, flera klubbar tar sitt ansvar och lyfter fram talanger, och så att vi har möjligheten att utveckla fotbollen i Västmanland. Absolut. Det är så också att Gidonsberg har ju, deras lag 2001 har integrerats ihop med deras A-lag, vilket gör att de försöker få ganska mycket speltid för de här. Det är ju också något som är väldigt positivt, som sagt, var den fortsatta utvecklingen utav ungdomar. Annars så finns det ju även en del rutin på plan. Jag tittade på Skiljebos laguppställning, så finns det ju några som har varit med ganska högt upp och spelat. Jag tänker på till exempel lagkapten Oliver Malmqvist som har spelat för Västerås SK. Jajamän, stämmer bra det. Så att det finns lite grann att jobba med. Vi kan, som du nämnde då, så vinnaren i den här matchen i kvartsfinalen här då möter ju då Sala FF. Blir det hemma eller borta? Det kommer att bli hemma, i och med att det är alltid de lägre divisionerna som står för hemmamatcherna. Och Sala ligger ju som sagt i division 3. Alldeles riktigt. Så vinner Gidonsberg så kan de få en hemmamatch. Skulle Skiljebo vinna idag, då får de bege sig till Sala. Då får man ta bilarna och bussen till Sala för att besöka Sala. Vi kan också passa på redan nu att göra lite reklam då för den 25/6, då vi har den klara semifinalen mellan IK Franke och Västerås SK i TV 021 Cup. Vi ska också då presentera vad vi har för domare idag. Vi har en domartrio som vanligt då, och den består av huvuddomare Samred Haiderpak, som han till sin hjälp har Martin Johansson Oberle och Jim Eriksson. Och vi börjar väl alldeles strax närma oss dags för start här i den här kvartsfinalen i TV 021 Cup. Nummer 7 Marcus Nord. Vi har ju också en damslutspel att följa, och där kommer det bli lite matcher här framöver också. Där är vi framme redan i semifinalspelet, och där kommer ni säkert kunna följa det på TV 021 lite senare här framåt hösten, när det börjar bli dags för semifinalerna på damsidan. Vi har också att domaren blåser, och vi gör oss beredda då för att ta in de två lagen för matchstart i denna kvartsfinal i TV 021 Cup mellan Gidonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Magnus, vi har... vad kan vi förvänta oss för typ av spel idag? Vad tror du? Jag tror att det kommer vara Skiljebo som kommer äga mycket boll. Gidonsberg kommer att få springa mycket. Men med en stark och vass centrallinje
som de sa tidigare, att deras mittfält orkar nästan springa två matcher. Så det skulle kunna bli avgörande på en plan som kan vara relativt tungsprungen. Jonstad IP är ju känt nästan i fotbollsvästerås för att vara just tungsprungen. Så att jag kan tippa på att Gidonsbergarna kan räkna med att springa en och annan meter idag. Jajamän, och de är ju vana vid att springa på den här planen. Jag tror också att vi kommer att se, precis som du säger, en matchbild där som kommer att innehålla väldigt, väldigt mycket bollinnehav för det gulsvarta Skiljebo. Och det har ju varit Skiljebos signum de sista säsongerna, att hålla i bollen, se till att spela runt, att vårda bollen väl och inte slarva med bollen eller på något sätt dra iväg några onödiga passningar. Utan vi kommer att se ett Skiljebo som kommer att hålla i väldigt mycket boll. Skiljebos stora problem i seriespelet i Division 2 har ju varit att man inte gör mål. Nej, man har en liten psykologisk trend här att bryta. Man har ju inte gjort mål på nästan 3 matcher. Så att det finns ett visst psykologiskt spel som kan komma in om man inte lyckas få hål på Gidonsberg relativt tidigt. Vilket då kommer att tala för Gidonsberg. Jag trodde också det, och vi fick ju klara besked av Gidonsbergstränarna innan match att den här matchen ser man fram emot. Det här ser man som en rejäl utmaning för Gidonsberg. Man ser också möjligheten att få mäta sig med ett Division 2-lag och har den då möjligheten till träning till och med, som man sa. Absolut, den bästa formen av träning och att få möta lag på ett högre motstånd. De är ju vana att spela mot andra lag runt om i Västmanland, såsom Skinnskatteberg och Oden. Det här blir lite annan kaliber av motstånd, tyckte Gidonsbergstränarna, och såg verkligen fram emot uppgiften och tända och laddade Gidonsberg för att försöka se till så att man kan bärga en seger. Vi har slantsingling och vi börjar alldeles strax göra oss klara för match. För er som precis har kommit in, då match i TV 021 Cup, kvartsfinal mellan Division 4-laget Gidonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb från Division 2. Båda lagkaptenerna har nummer 7, lite träffande. Absolut, Marcus Nord i Gidonsberg, nummer 7, och nummer 7 i Skiljebo Sportklubb, Oliver Malmqvist. Och där ska vi då börja göra oss riktigt klara för match. Ska bli lite spännande att se. Det här är ju våra två moderklubbar. Du har ju dina rötter i Skiljebo och jag har mina rötter i Gidonsberg. Så ska vi se vilka som vinner idag. Absolut, och vi försöker då hålla sams här på sidan om planen så att vi inte ställer till med någon scen på något sätt. Nej, absolut inte. Gidonsberg börjar med bollen och vi kommer att se Marcus Rosén, farlig forward, en av de som leder den interna skytteligan i Gidonsberg, som spelar av bollen. Han har då tillsammans med Jonathan Barklund gjort 4 mål den här säsongen. Och då flaggade också Gidonsbergs tränarna ganska mycket för att Barklund har varit skadad en hel del. De ser honom som ett litet trumfkort att slänga in senare i matchen. Vi får se om det kommer ske några byten sen då. Precis, och skillnaden då för Gidonsberg som är mot normalt Division 4, det är ju att i fyran i Västmanland så har man ju då fria byten. Det kommer man inte att ha idag, utan idag kommer man att spela då efter de vanliga normala reglerna så att säga med tre byten då. Ja. Precis. Har en bra möjlighet för Gidonsberg som plockas undan effektivt av Andreas Åström i Skiljebo försvaret. Inkast till Marcus Ytter, mitten av Skiljebos planhalva. Spelar vidare med hjälp av Marcus Nordin. Och vi ser redan där att Skiljebo kommer att försöka vårda bollen och möjligheten att gå framåt. Båda lagen ställer för övrigt upp ganska lika med ett 4-3-3 i grunden. Oliver Malmqvist som slänger en boll framåt mot Anton Engström Appelfelt. Bryts effektivt av
nummer 23, Thomas Hellbom. Thomas Hellbom, ja. Vi har ju även ett brödrapar. Det är nummer 3, Björn Hellbom, och 23, Thomas Hellbom. Gideonsberg, ja, precis. Jajamän. Lång boll fram igen mot Anton Engström. De tar ner bollen, tar hjälp av nummer 24 här ute, Nor Elias, som i sin tur tar hjälp bakåt utan Max Nordin. Nor Elias är född 2001 och har gjort bra spel i deras U17-lag och får nu chansen här i matchen. Bollen ut över sidlinjen till Gideonsbergs inkast, där Max Nordin inte lyckas hålla bollen kvar. Vi har ett inkast som kommer att tas av Hampus Bergqvist framåt ut efter kanten. Som inte renderar bättre än ett nytt inkast en liten bit framåt. Marcus Nord på rädd, men av väpnas effektivt av Malmqvist i Skiljebo försvaret. Man ser att planen är ganska tung och i och med att man måste få bra fart på bollen. Den stannar lätt i det något höga gräset. Bredare Nord, vi ska hålla bredd. Bolltapp av Skiljebo i mitten av plan. Effektivt tillbaka jobb igen utav Skiljebo för att vinna den bollen. Alexander Sheriff som släpper bollen hela vägen ända tillbaka till målvakt Ullsten Granlund i Skiljebomålet. Skiljebo har ett litet bollövertag, men det är fortfarande mest på sin egen planhalva. Ja, det är väl så det kommer att se ut väldigt, väldigt mycket. Man kommer att försöka vårda bollen så gott man bara kan, och där faller Malmqvist ihop i en duell med Mattias Lindfors som driver fram bollen. Fastnar känd på Marcus Ytter. Och Nor Elias lägger ut bollen så att Malmqvist eventuellt, om man behöver någon form av assistans, men verkar vara uppe på benen igen. Ja, som vi ser här så är det en duell. Där tror jag han fick en smäll på knät som han tar sig åt. Men ingen större oschysstöt tycker jag. Nej, det var väl en ganska ren brytning om man får säga så. Ja, precis. Malmqvist uppe igen. Och vi spelar på igen. Svensson använder Åström ute på Skiljebos högerkant. Och så tillbaka igen. Vi kommer att se ganska mycket av det här bollhållandet från Skiljebo och låta Gideonsberg springa. Ytter lyfter en lång boll fram mot Engström Appelfelt. Hinner han den? Nej, det gör han inte. Den rinner över till inspark för Gideonsberg, som Fredrik Claesson tar hand om i Gideonsbergs målet. Marcus Nord som vinner den duellen på mitten av plan, dock inte bättre än att bollen rinner över sidlinjen till ett inkast som hanteras av Marcus Ytter. I höjd mitten ungefär av Skiljebos planhalva. Igen, Nord vinner duell. Mycket dueller redan nu mellan Nord och Opsan. Malmqvist tappar bollen i ett farligt läge. Vi har ett skottläge. Och det är mål. 1-0. Mycket snyggt. Och Skiljebo får betala för det bolltappet av Malmqvist. Där bollen rinner ner hela vägen ända bort. Snyggt spelat utav Ali Sultan fram till Marcus Rosén. Det är ett bolltapp där som Ali Sultan hittar in till nummer 9, Marcus Rosén, som tränarna varnade lite innan matchen för. Kliniskt avslutar utan chans för målvakt Isak Granlund i Skiljebomålet, som får kapitulera redan i den sjätte matchminuten. Har vi alltså på Jönsta IP här har vi 1-0 till Gideonsberg. Ska vi se om
det blir lite mer stressat skiljebo när de får 1-0 i baken, eller om matchbilden kommer vara densamma. Den form av bolltapp som skiljebo gjorde det i det läget av Malmqvist är inte okej. Det har man inte råd mot den typen av spelare som Gerardsberg har. Skiljebo försöker bygga upp någonting på högerkanten. Vänder om igen. Återigen ett bolltapp där som kanske kan bli ödesdigert. Återigen bollen bort mot målskytten Rosén som vänder upp och slår in bollen. Via en skiljebåare till matchens första hörna. Den kommer att gå från vänstersidan. Och det är lagkapten Nord som kommer att ta den. Marcus Nord. Lätt undan från Skiljebo upp mot Hampus Kärnhäll. Ett försök till en omställning, men funkade inte riktigt utan Gidonsberg tar undan bollen. Vi har ett inkast i höjd med Skiljebos straffområde som Andreas Åström tar hand om. Det är Gidonsberg som faktiskt har lite mer bollinnehav och större delen på Skiljebos planhalva. Medan Skiljebo rullar runt men lyckas inte komma över någonting på Gidonsbergs planhalva. Det blir sådana här bolltapp på mitten. Se vad som händer nu. Claesson undan, upp igen till mycket nickstarke Nord som har haft många dueller redan mellan Nord och Nordin på mitten. Oftast till vinst av Marcus Nord för sitt Gidonsberg. Ytter med en lång boll fram. Letar efter Engström Appelfelt som vinner den bollen. Lägger in den mot Jakob Norgren. Undan utav Gidonsbergs försvaret. Nästa våg. Åström. Sheriff. Åström. Bolltapp igen från Skiljebos sida. Denna gång så snår Emil Julén bollen. För Gidonsberg. Blir sin tur av med bollen. Tar Sheriff. Skiljebo försöker organisera någonting igen. Men Gidonsberg stressar. Mycket bra inledning de första 10 minuterna av Gidonsberg som har varit det bättre laget, tycker jag, Magnus. Jag vet inte vad du har för åsikt om det. Ja, med tidigt mål så får man absolut självförtroende och vind i seglen, som det heter. Skiljebo är ju lite på pappret pressat att vinna, vilket gör att pressen ökar ytterligare. Sen kanske det här med att de inte har gjort mål på 3 matcher kan sättas i huvudet också. Det är nog så. Det skulle nog vara ganska skönt för tränare Mikael Andersson i Skiljebo att få med sig något mål här idag. Det tror jag definitivt, och gärna förstås en seger också för möjligheten till avancemang. För att det är ju faktiskt så att det är ju inte bara kval om att vinna DM, utan det handlar ju också om att försöka få en plats i Svenska Cupen så småningom. Och vara Västmanlands representant där, helt riktigt. Nordin med bollen. Släpper in till Sheriff på mitten. Han vänder ytter ut på vänsterkanten. Slår en boll till Elias som är inte av någon vidare kvalitet. Och den rinner över sidlinjen för Gidonsberg att ta hand om. Bergqvist kastar den bollen framåt. Längd mot Sultan. Tar emot bollen. Använder i sin tur då Nord tillbaka. Nya dueller mellan Nord och Nordin på mitten av plan. Hellbom. Använder tillbaka igen till Claesson som lyfter upp bollen. Nytt fint läge. Julén avancerar framåt. Avslutar tyvärr över för Gidonsberg. Julén avancerar fram på mitten och skapar sitt skottläge som går över.
Ny boll ner till Claesson, får ta hand om. Lyfter upp den upp på mitten. Ny duell att vänta mellan Nord och Nordin. Vinnare denna gång Nord igen. Nordin vinner tillbaka bollen igen för Skiljebo. Vi har ett inkast på ungefär på mitten av planhalvan. Tas av Marcus Ytter långt fram mot Nord Elias. Felaktigt inkast. Inte ofta vi ser på den här nivån. Nej, det är lite ovanligt faktiskt. Det tycker man att det borde inte förekomma i seniorfotbollen. Jonsberg kastar genom Hampus Bergqvist. Fram mot Sultan som har inlett väldigt pikt. Båda forwards centrala genom Ali Sultan och målskytten Marcus Rosén har inlett väldigt, väldigt pikt. Precis som Emil Julén på mitten och Nord som har vunnit väldigt mycket bollar. De har varit nycklarna hittills. Det är bra agerande av Jakob Nogen som hittar lång boll fram mot Hampus Kärnhäll som kommer fri. Hampus Kärnhäll lyfter bollen snyggt över Claesson i Domsbergsmålet och vi har 1-1 i den 12:e matchminuten. Hampus Kärnhäll. Skiljebo vinner boll på mitten och hittar en fin löpning till Hampus Kärnhäll som fri med målvakten spräcker den här nollan som vi har pratat om tidigare. Det måste kännas skönt för Mikael Andersson att få det här efterlängtade målet nu. Det tror jag definitivt gjort att det där var väldigt, väldigt skönt för Mikael Andersson. Snygg boll fram där det faktiskt Gidonsberg då tappade bollen för en gångs skull. Det har varit väldigt mycket bolltapp på Skiljebo annars, men nu var det Gidonsberg som tappade bollen. Och Jakob Nogen, nu ska vi följa här Gidonsbergs läge. Bolltapp igen till nämnde Nogen som i sin tur då förlorar bollen på mitten av plan. Långt skott av nummer 8, Viktor Lundmark en bit över. Man ser hur viktigt det är att inte tappa boll när man är på väg framåt. Det blir lätt omställningar och man kommer felvänd helt enkelt. Och det gör det mycket lättare för det laget som vinner boll. Så att det är viktigt att på den här något guppiga planen vårda bollen ordentligt. Alldeles riktigt och det är fel person att släppa i djupledslöpningar är Hampus Kärnhäll. Kan jag säga ur försvarssynpunkt därför att Hampus är väldigt, väldigt snabb, väldigt, väldigt duktig på just de här löpningarna i djupled och skapar sig de ytorna. Så att det var nästan perfekt ur Skiljebos synpunkt vem som hamnade på vilken position i anfallsspelet. Ny boll ut mot nämnde Hampus Kärnhäll. Som via lite flipper in på mitten hamnar hos Nordin som använder ytter långt ut på vänstersidan. Ytter lyfter lång boll igen fram mot Engström Appelfelt som vinner den bollen. Strax utanför straffområdet tar hjälp av Elias som i sin tur tar hjälp av Nordin. Skiljebo håller i bollen. Fortsatt ut igen på Elias som avancerar ut mot hela kanten. Dock inte bättre än att han har hamnat i ett offside-läge och domaren blåser helt korrekt för offside. Känns som att vi har ett litet ställningskrig. Just duellen på mitten mellan sjuan i Gideonsberg, lagkapten Nord och fyran i Skiljebo, Marcus Max Nordin, har varit många tuffa dueller redan. Det är viktigt att kunna vinna den där. Nu var det nummer 4, Max Nordin, som vann bollen. Återigen, sjuan vinner igen. Det ser vi här med bolltapp. Det känns också som att man försöker hålla bollen på backen. Men man tar vissa långbollar. Och jag tror att det har lite att göra med planens kvalitet. Det kan mycket väl vara så. Hampus Kärnhäll tar hand om bollen. Sätter full fart från egen planhalva. Misslyckas kapitalt med passningen och Jonsberg får chansen att börja om. Nordin vinner boll, viktigt, via Engström Appelfelt i bakhaserna på Elias. Där fanns det en god möjlighet. Om passningen hade varit något bättre så hade han haft hela gatan fram där, Elias. Det hade han haft och visar också vikten av att ha kvalitet i passningar. Det såg vi Norgren hade till Kärnhäll i samband med Skiljebos mål och det är den typen av precision som behövs för att kunna anfalla på ett effektivt sätt. Båda målen har ju varit ett resultat av väldigt goda passningsprestationer där de har vunnit boll och sen slagit in
till Marcus Nord, nej Marcus Rosén som Rosén, gjorde första ja. Målet. Precis. Och ett mycket fin passning fram till Hampus Tjärnhäll som också gjorde ett snyggt chip över målvakten. Inkast i Skiljebom är ungefär vid mitten av planen. Sedan Engström Appelfelt jobbat fram bollen. Och vi har boll igen på mitten av planen genom Nordin. Ska vi vänta på en duell med Nord och det fick vi också. Sen plockade Sheriff ny duell på mitten. Vi ska se här. Har vi Lindfors, Sheriff igen. Åström lugnar nere via Nordin. Hampus Tjärnhäll tappar boll. Det är väldigt mycket bolltapp, väldigt mycket flipperspel på mitten. Oj, snygg tunnel. Tar Tjärnhäll på Nord och vi har en ny lång boll fram. Nå så när fram till Engström Appelfelt. Nya dueller på mitt plan. Och Nordin går lite hårt åt Julien i GIF och GIF vinner en frispark. Som sagt, mycket kampspel och vi ser ju att när man vinner de viktiga kamperna på mittfältet så skapar man förutsättningar för att kunna få sina målchanser. Ja, vi har inte bjudits på så fruktansvärt mycket skönspel i de första 20 minuterna som vi har. Utan det har varit mycket, mycket kamp. Båda målen, resultat av vunna, precis som du säger, vunna närkamper på mitten av plan. Där man har kunnat avancerat vidare från dem och skapat de här farliga möjligheterna. Helt riktigt. Som du säger, mera kampfotboll än skönspel. Inkast. Hampus Bergqvist tar hand om. Långt ner på Skiljebos planhalva. Längre långt in mot mitten. Skiljebo vinner den bollen. Men inte bättre än att Bergqvist kan ta tillbaka den igen. Letar efter någon möjlighet att spela. Får det via Lindfors. Ut till Julén. Försökte slå in bollen. Plockas upp av lagkapten Nord. Som dock vinns tillbaka igen. I en av alla dessa dueller av Marcus Ytter som slutar med en inspark för målvakt Isak Ullsten Granlund att ta hand om. Lång boll fram igen från Ytter mot Engström Appelfelt. Nordin plockar upp den bollen på mitten, använder Elias som letar och letar och letar. Efter möjlighet använder Ytter igen som skickar en lång boll upp som fastnar ner oss nog igen som avslutar. Snygg räddning utav Claesson. Det var en viktig räddning för Gidonsberg där. Ett bra spel av Skiljebo. Hittar en långboll här. Där man vänder bort och skjuter. Men en mycket bra räddning av Fredrik Claesson. Ja, där skapade Skiljebo en farlig möjlighet. Och en möjlighet att kunna ta ledningen med 2-1. Du fick lite rörelse mellan backarna där så du skapade yta. Medans vi pratade om den förra reprisen så hade vi också en repris där Alexander Sheriff gjorde ett försök på att skruva in bollen från ganska långt håll. Bergqvist med en boll fram som plockas undan av Ytter. Vi har ett inkast som Hampus Bergqvist kommer att ta hand om. Nummer 15. Det har varit väldigt mycket Hampus Bergqvist här och väldigt många inkast här ute på kanten. Nu får vi ännu ett. Adi Sultan använder Julén som testar från ganska långt håll. Ganska enkel match för Ullsten Granlund i Skiljebo. Ja, frågan om det var ett skott eller om det var ett försök till inspel. Ja, det vart ingenting av det i alla fall. Det blev det inte. Jag har en lång boll fram som Claesson lätt kan ta hand om. Ifrån Ytter. Det har varit väldigt mycket bollar från Marcus Ytter mot Engström Appelfelt.
Ny duell att vänta mellan Nord och Nordin. Vinst igen utav Nord. Nord har varit väldigt duktig på mitten här första 20 och vunnit extremt mycket dueller. Han har nog vunnit de flesta luftduellerna när han har hamnat mot Max Nordin. Fin boll fram utav Lundmark mot målskytten Rosén. Rosén bryter in i straffområdet, spelar in. Oh, bra läge snett bakåt där Julén kom på ett fin möjlighet. Mycket bra långboll som Marcus Rosén fångar upp och hittar Emil Julén i mitten där som får lite mycket fot under bollen. Alldeles riktigt, det blev lite mycket fot under bollen där. Annars ett skolexempel med spel snett bakåt. Vi har boll igen igång, en lång boll igen från Marcus Ytter som inte hamnar någonstans. Och Ali Sultan som plockar upp bollen. De har gjort en väldigt bra största start och vinner också en frispark i kamp mot Alexander Sheriff. I läge ungefär mitt på plan. Mitt på offensiv plan halva för Gideonsberg. Och vi kommer att ha Nord som kommer att ta hand om den. Ska vi se om det finns någon tanke runt någon variant eller någon löpning eller något. Eller om man går på skott därifrån. Det ser inte ut som att Skiljebo förväntar sig skott i alla fall. Vi ska se. Det blir ett skott. Som dock ganska enkelt kan tas hand om av Skiljebo-målvakten. Som än en gång då rullar ut till ytter och vi får den långa bollen igen. Julén avancerar in. Skickar in bollen mot Sultan. Undan utav Malmqvist. Och till, ner till Granlund i Skiljebomålet. Kommer en lång boll igen. Tydligt att Skiljebo försöker överraska normalt spelande väldigt mycket kortpassningsspel. Försöker nu överraska med att slå lite längre bollar. Norgren. Man använder Nor Elias ut på kanten. Elias avancerar mot Hampus Bergqvist. Förbi Hampus Bergqvist. Fint undanplockat utav Björn Hellblom i Gironsbergs försvaret. Det var ett bra försvarssamarbete där. Det kunde ha blivit farligt om Elias. Ett mycket bra försvarssamarbete där Björn Hellblom stoppar Nor Elias. I alla fall kunde det ha blivit en bra målchans för Skiljebo. Ytter med ett inkast. Nor Elias fram med bollen mot Engström Appelfeldt som måttar skott. Blockeras fint av Hampus Bergqvist så att den blir knapp styrfart fram mot målvakt Claesson. Ett inkast som leder fram till Nor Elias som hittar Anton Engström som skjuter men det blockeras. Ser nu att oj, ett bra läge igen för Gidonsberg. Strax där, utanför där. Där Rosén igen skapar de farliga läget. Det har varit väldigt mycket och bra spel av Rosén på sin vänsterkant. Där han har kommit loss ifrån Andreas Åström väldigt mycket där ute och vunnit sina dueller. Och det har ständigt lurpassande från Rosén där ute på sin vänsterkant. Man ser att Skiljebo har skruvat upp bolltempot lite mer än vad de hade i början. Det tror jag också är ett klart medvetet drag att försöka trötta ut Gideonsberg lite grann. Jag tror att man räknar med att Gideonsberg kommer att vara ganska trötta i andra halvlek genom att de får jaga väldigt mycket boll. Och ny lång boll fram igen mot Hampus Tjärnhäll. Ja. Claesson ut, avväpnar den bollen. Åström tar hand om den bollen, uppvaktad av Nord. Svensson och Åström i samarbete. Norgren vänder om för Skiljebo till Sheriff. Går förbi några stycken Gidonsbergsspelare, fastnar på mitten. Kamper igen mellan Nordin och Nord. Och Rosén har ett bra läge ut på vänsterkanten. Avancerar in mot straffområdet, lyfter bollen in. Tyvärr inga Gidonsbergare där. Fint läge.
Han vinner bollen på mitten och Marcus Rosén igen försöker hitta någon, men den rinner ut till inspark. Bra läge igen för Rosén. Han har varit pigg, inlett pigg, Magnus, på sin vänsterkant. Absolut, och det är mycket det som tränarna flaggade lite för, att just Marcus Rosén skulle sätta sin prägel på matchen, och han är ju den spelare som har varit bäst i Idensberg så här långt. Snyggt spelat av Skiljebo på mittplanen. Sheriff hittar Elias långt ut på vänsterkanten. Tar emot bollen. Avancerar in mot straffområdet förbi Bergqvist. En, två gånger. Sen fastnar han när Bergqvist tar hjälp av Lindfors. Och Gidonsberg kan lägga en ny lång boll ut mot Rosén igen. Åström mot Rosén. Rinner nog överkanten ner till inkast som Åström kan ta hand om och lugnt lägga den vidare via Svensson över till Malmqvist. Så har vi boll på ytter. Kan vi förvänta oss att det kommer en lång boll? Det gjorde det inte den här gången. Skiljebo fortsätter att rulla i egen backlinje. Letar efter lägen. Engström Appelfelt får bollen mitt på plan. Använder Elias igen. Som är tillbaka till Engström Appelfelt. Bra brytning. Mitten av plan. Emil Julén. Gideonsberg gör ett effektivt hemjobb och kan vinna den bollen. Nya dueller mellan Nordin och den här gången Sultan, Sheriff och Julén. Julén snurrar effektivt med Sheriff och vinner en frispark. Ett bra läge. Långt ut på den högra sidan. Är nästan till i höjd med straffområdslinjen. Det är Emil Julén som vänder lite och vinner en frispark. Denna frispark ska se om man kan förvalta bättre än den senaste som man hade på mitten av plan. Det är Rosén som springer över från vänsterkanten. Över för att ta den. Fänt oss en lyftning in mot den bortre sidan där Gidonsberg har plockat upp mittbackar. Bort ifrån Skiljebo försvaret. Lundmark avslut. En liten bit över. Frisparken här som vi nyss pratade om. Man försöker hitta någon i mitten, men den nickas bort av Skiljebo och skottet går över. Marcus Ytter igen med bollen över till Svensson som använder Åström på sin vänsterkant. In igen via Malmqvist. Sheriff. Lång boll igen fram mot Lindfors. Skiljebo målvakten långt ute och tar hand om den. Ytter har stor yta här på ytterkanten. Avancerar upp. Tar hjälp av Nordin. Via Sheriff. Än en gång bolltapp. Tar Sheriff på mitten. Nordin. Ny möjlighet för Skiljebo att vinna den bollen via Nordgren. Fram mot Engström Appelfelt som lyfter den bollen. I nät. Mycket snyggt gjort. En riktig målskytt. Engström Appelfelt, det var nog riktigt skönt för honom. Det är ett bolltapp på mitten. Där man vinner duellen. Man hittar till Engström Appelfelt som gör en bra löpning och lobbar över Fredrik Claesson i målet. I den 31 matchminuten kan då Skiljebo ta ledningen med 2-1. Målskytt Anton Engström Appelfelt. Och jag vet inte, Magnus, vi har spelat 31 minuter då utav första halvlek. Gideonsberg ägde ju de första 10. Det tycker jag också. Men Skiljebo visar på ett lugn där de har hållit i bollen och sakta men säkert arbetat sig mer in i matchen och skapat de chanserna som de har fått. Och nu är det 2-1, inte oförtjänt.
Skiljebo är det bättre laget och rullar runt, har lite bättre rörelse. Gidonsberg blir lite långt och försöker slå sina långa bollar. Framförallt fram på Marcus Rosén som de hotar med på vänsterkanten. Och ny Skiljebo boll på mitten av plan. Nordin går lite hårt fram på sina Gidonsbergs kollegor. Den här gången var det faktiskt inte Nord. Det har varit väldigt mycket Nordin och Nord. Men Gidonsberg vinner en frispark som Emil Julén tar hand om. Mitten av plan. Lång boll fram. Till ingen alls. Och Skiljebo får möjligheten att börja om igen. Malmqvist. Boll fram till Elias. Använder sig av Nogren på mitten. Tufft av Lundmark. Gick in med dobbarna före där. Det är inte så mycket att säga om den frisparken. Vi ser om Lundmark kanske även får syna en ostskiva här i form av ett gult kort. Men jag tror att domare Heider Pack nöjer sig med en rejäl tillsägning till Lundmark. Det var inte riktigt träff på bollen där. Nej, och sen är det en liten fara när man kommer med dobbarna före. Även om man hade träffat bollen så hade jag nog hävdat att det skulle varit en frispark. Elias tar bollen inåt mot Sheriff som lägger över bollen till högerkanten där Åström finns. Åström avancerar fram mot mål. Lägger en djup ner lång boll ner mot Tjärnhäll som plockas effektivt undan utav Gidonsbergsförsvaret till ett inkast i höjd med straffområdslinjen som Åström tar hand om för Skiljebos räkning. Man fortsätter att bita sig fast i Gidonsbergs planhalva. Lång boll sen framifrån Gidonsberg mot Skiljeboförsvaret och där finns inga Gidonsbergsspelare. Det har lång väg fram. Ny lång boll fram igen mot Anton Engström Appelfelt. Claesson effektivt ute, möter den bollbanan effektivt och kan lätt ta hand om den. Det är bra att ta en lång utspark nu så att Gidonsberg kan lyfta laget. De har varit starkt tillbaka pressade några minuter här nu. Fint vunnen boll av Malmqvist på mitt plan. Malmqvist igen med bollen. Vinner den igen. Via Tjärnhäll. Och Engström Appelfeld får ett bra läge. Vi har Elias långt ut på vänsterkanten. Han får bollen där nu. Får vi ett avslut? Strax över av Elias i ett fint läge. Framspelad av Engström Appelfeld. Skiljebo vinner boll. Återigen. Och ja, där är det lite slarv i Gidonsberg. Och de hittar fram till Elias på kanten. Jag tror han blir lite stressad där av backen som slänger sig. Vilket gör att han inte får någon kvalitet i avslutet. Vi har strax 35 minuter spelade på Önsta IP i kvartsfinalen i TV 021 Cup herrar mellan Gidonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. För er som är lite nytillkomna så har vi då resultatet 1-2 då, där Gidonsberg tog ledningen genom Marcus Rosén och sen så kvitterade Skiljebo genom Hampus Tjärnhäll och sen för en liten stund sedan så tog man också ledningen med 2-1 genom Anton Engström Appelfelt. Fint avslut. Oj, nära. Bra läge igen utav en utav förgrundsprofilerna så här långt. Ali Sultan vrider och vänder lite grann och hittar en bra yta. Men strax ovanför. Ali Sultan tycker jag har varit pigg i offensivt i första halvlek, Magnus. Ja, det är ju Ali Sultan och Marcus Rosén som har skapat någonting tillsammans med Emil Julien som är en stark dynamo där på mitten som löper väldigt mycket. Man ser dock att Skiljebo tar över matchen mer och mer vilket gör att Gidonsberg får satsa på långbollar och enstaka tillfällen som de får ta vara på sina chanser. Långboll igen fram mot Tjärnhäll. Och ett inkast till Gidonsberg med ett bra arbete av Gustav Orest i Gidonsberg som håller undan Hampus Tjärnhäll och kan vinna inkastet långt där nere. Vi kan också notera det att man
Gidonsbergs spelarna har inte riktigt orkat de sista 5-10 minuterna egentligen att komma upp i rygg på samma sätt på Skiljebospelarna, vilket gör att man får lite mer utrymme att spela bollar. Lång boll igen på väg fram. Utmärkt läge. Nordin mitten av plan. Använder Åström vidare till Sheriff. Ut till ytter. Långt ner på vänstersidan. Skiljebo vårdar bollen. Låter Gidonsberg löpa. Sheriff mitten av plan. Via Engström Appelfält till Hampus Bergqvist som tar hand om bollen. Lyfter en lång boll bort. Tanken på den djuplislöpande Rosén. Men han var inte på rätt plats vid rätt tillfälle. Och bollen kanske inte riktigt var rätt slagen heller. Gidonsberg får vid varje tillfälle de vinner bollen så försöker de slå iväg den. Någon skulle behöva ha lite lugn och någon som håller i bollen ett tag. De blir väldigt, väldigt långa i sitt lag. Vilket gör att de får springa väldigt mycket. Duell mellan Lundmark och Engström Appelfält på mitten av plan som inte slutar bättre ändå för Gidonsbergs del än att Engström Appelfält vinner en frispark för Skiljebo. Jag tycker mig också se att en och annan Gidonsbergsspelare börjar se ganska trötta ut så här i första halvlek efter 37 minuter. Det är nog kanske så att de här två divisionerna plus den värme vi ändå har idag kanske tar ut sin rätt. Det känns också som att varje Gidonsbergsspelare har fått sprungit betydligt mycket längre än vad varje Skiljebospelare har fått gjort. Ja, dels har det att göra med att man spelar mera långbollar. Laget blir mycket längre, vilket gör att man får mycket, mycket mera löpmeter än vad man skulle behöva. Återigen kommer en sån här långboll. Nu är man väldigt, väldigt ensam där. Vilket gör det lätt för Skiljebo att försvara. Åström tar hand om bollen. Den här gången slår den via Rosén ut till ett inkast. Ja, det är ganska uppenbart så att det har blivit lite sämre kvalitet också på de här bollarna. I och med längre matchen har gått så har man inte riktigt orken att gå de där sista metrarna. Att ha den där lilla precisionen från Gidonsbergs sida. Men vi ska inte glömma bort att vi har bara ett måls övervikt för Skiljebo. Gidonsberg i allra högsta grad med i den här matchen. Absolut, det tycker jag. Och jag tror att de är ganska väl betjänt av att det är bara 5 minuter kvar till halvtid. Och då ska vi se om de lyckas hålla snarare 6 minuter, om vi ska vara exakta. Se om de lyckas hålla 1-2 ända in till halvtidspausen. Och se om de kan slänga in några byten som kan förändra matchen i sådana fall. Vi vet att tränare i Jönsberg, Lasse Öberg och Stefan Nord. Stefan Nord, ja, hade de tankarna redan innan match. Att de hoppades på att vara med in till halvlek och ha ett jämnt resultat med Skiljebo. Så att de fick chansen att kanske experimentera lite grann i andra halvlek och slänga in några S. Det ska bli intressant att se hur de tänker och se om det blir några byten. Skiljebo fortsätter att behandla boll på mitten av plan. Ytter. Boll fram som Nord tar hand om. Slår en lång, lång, lång löpande boll igen mot Sultan. Där är Svensson först. Dock inte bättre än att Gidonsberg kan ta tillbaka bollen genom Rosén igen. Rosén hittar Sultan. In med bollen från Sultan mot Julén. Där är Malmqvist rutinerat. Avväpnar Julén. Och vinner ett inkast. Ser ändå där att Gidonsberg när de får behålla bollen och slår en 2-3 bra passningar gör att de kan lyfta laget. Nu vinner ju för sig Malmqvist bollen på mitten där. Men det ger dem i alla fall lite mer lugn istället för att köra långbollen och sen anfalla en och en. Som jag nyss sa, en mycket bra inspel. Julén som har en chans att försöka vända men Malmqvist tar hand om bollen på mitten. Vi har ett inkast för Skiljebo upp mot Hampus Tjärnhäll som tappar ut bollen. Nytt inkast. Jag tycker vi har pratat väldigt mycket inkast här i första halvlek och det har varit så. Det har varit mycket dueller, mycket bolltapp ut efter kanterna som har renderat i då inkast. Vi har igen en gång ett nytt inkast. En bit ner för Gidonsberg. Ska vi se om de kan flytta upp det här laget. Flytta upp hela laget nu. De har en möjlighet till det. Inkastet är höjd med Skiljebo straffområdet.
via Hampus Kärnhäll ut till Gideonsbergs andra hörna. Även denna gång från vänster. Nord vid bollen. Kommer en lyftning in mot Skiljebos straffområde. Undan av Åström. Plockas upp av Julén. Nu har Skiljebo ett bra omställningsläge här. Genom Hampus Kärnhäll som rusar fram på högerkanten. Vilt jagande Julén. Hampus Kärnhäll stannar upp. Letar efter sin kollega Engström Appelfelt. Skiljebo lugnar ner igen. Det är ett bra omställningsläge där. Hade det varit lite bättre kvalitet på sista passningen där kunde det ha blivit riktigt farligt. Vänd på spelet! Bolvin utav Sheriff på mitten. Duell med Lindfors. Ytter stormar fram på vänsterkanten. Fastnar på Julén. Vill ha frispark, får inte det. Inkast Gideonsberg. Ja, det var inte mycket att säga om den frisparken. Det var klara händer i ryggen där. Farligt läge igen. Där Sultan chansen att testa skott, dock strax utanför. En lång boll från Gideonsberg där man slarvar lite från Skiljebos sida, vilket gör att Sultan får chansen att skjuta. Dock inte bättre än strax utanför. Tror för Gideonsberg så är det nog ganska viktigt att de chanserna som de trots allt får försöka ta vara på. De har ju haft några chanser här. Som är till följd av att Skiljebo har slarvat lite försvaret. Jag tror att det kan vara en av deras chanser att försöka hålla jämna steg. Återigen såg vi lite slarvigt ifrån Skiljebo där. Se om Gideonsberg kan göra någonting av ett av alla dessa otaliga inkast nu då. Sultan och Ytter i nya dueller. Den här gången vinner Ytter bollen. Fortsätter fram på vänsterkanten. Har Engström Appelfelt med sig. Oj, fult jobbande ut. Nu lite tufft spel här utav Lundmark. Det såg värre ut än vad det var från Lundmarks sida. Bollvinst för Ytter. Engström Appelfelt slår en dålig boll till Hampus Kärnhäll som man inte har någon möjlighet att ta hand om. Ännu en lång boll från Gideonsberg fram. Den här gången mot Nord. Ända ner till Skiljebos målvakt Granlund som spelar upp den via Nordin. Kärnhäll. Hampus Kärnhäll som avancerar förbi många in till Nordgren som hittar Elias. Det var ett utmärkt läge. Och det är det sista som vi får med oss ifrån de första 45 minuterna. Vad ska vi sammanfatta de första 45 minuterna med, Magnus? Jag måste säga att Gideonsberg startade väldigt bra och fick redan efter 6 minuter ett mål. Men de mattades av ju längre matchen led och Skiljebo med sin lugna metodik skapade två chanser som de faktiskt har gjort mål. Vi kan väl ta en titt på de mål som har fallit. Du började prata lite grann här om Gideonsbergs 1-0-mål. Får vi en chans att se en repris på det här också? Ja, det är Sultan som vinner en närkamp här och slår en snett bakåt till Rosén som lägger den säkert vid sidan av målvakten. Det var 1-0 alltså till Gideonsberg i den sjätte matchminuten genom Rosén. Sen hade vi ett läge för Skiljebo. Ja, man vinner boll på mitten och hittar en bra genomskärare där Hampus Kärnhäll med målvakten chippar över. Och en bra genomlöpning av Kärnhäll där. Ett klassavslut av Kärnhäll som gav 1-1. Och återigen 2-1 där man också
lobbar över en utrusande målvakt när man vinner bollen på mitten. Och i det fallet så var det Anton Engström Appelfelt som ser till så att i halvtid så står det Gidensbergs IF 1, Håskiljebo SK 2. Det är alldeles riktigt. Vi tackar för oss från Önsta IP i kvartsfinalen i TV 021 Cup. Gidensbergs IF 1, Håskiljebo Sportklubb 2. Vi tar fika och lite paus och återkommer när det är dags för andra halvlek. Sändningen presenteras av Hyresmaskiner och LDL Media. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before. And all the roads we have to walk are winding.
Sändningen presenteras av Hyresmaskiner och LDL Media. Nu var vi tillbaka på Önsta IP igen för andra halvlek i kvartsfinalen i TV021 Cup herrar medan Gideonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Som vi redovisade strax innan vi gick till pausvila så har vi med oss 1-2. Vi har byten aviserade. Vi vet att Skiljebo inte väljer att göra några byten direkt och inte heller Gideonsberg. Men jag vet att båda tränarna har pratat om att använda bänken på ett bra och effektivt sätt. Så vi kommer säkert att få se flera byten här vars och lider här i andra halvlek. Jag som har hand med, jag heter Gunnar Weiring och vid min sida har jag Magnus Torstensson. Magnus, vad behöver Gideonsberg göra för att vända på steken? Jag tror att Gideonsberg behöver hitta ett litet mer lugn i sitt passningsspel. Se till att inte få några farliga bolltapp på mitten, vilket då har straffat sig två gånger. Det är väldigt viktigt att vinna duellerna på mitten. Ska se nu det här mittfältet som man pratade om innan. Om löpstyrkan kan göra sig till känna nu i andra halvlek. Se att de har orken kvar. Skiljebo ska väl fortsätta försöka driva upp bolltempot och visa att de är två divisioner högre än vad Gideonsberg är. Snart dags för matchstart i andra halvlek här nu. Så får vi se vad som händer. Anton Engström Appelfelt vid bollen och han spelar av den till Sheriff och vi är igång i andra halvlek i kvartsfinalen i TV021 Cup mellan ljusblåa Gideonsbergs IF och gulsvarta Skiljebo Sportklubb.
Skiljebo börjar sin vana trogen i att försöka hålla i bollen så mycket som möjligt och se till att låta Gideonsberg få löpa så mycket som möjligt. Boll fram utav Åström på högerkanten fram mot Engström och Appelfält. Den studsar efter linjen men dock över linjen ur Skiljebos synpunkt och Gustav Orest kan ta bollen att kasta in framåt. Vinst utav Åström via Hampus Tjärnhäll och vi har ett nytt inkast igen för Gideonsberg. Båda lagen ställer upp med samma som de slutade första halvlek med. Det är inga byten gjorda med andra ord då. Precis, inga byten gjorda. Kommer säkert få se en del av den varan senare. Boll fram igen mot Sultan. Malmqvist först. Via Granlund, bort. Det är Engström Appelfält. Vinst av Lundmark bollen. Inte bättre än att ytter kan ta hand om den. Spelar ut sin kant till Elias på vänsterkanten. Mycket dueller. Fortsätter precis som är bra boll fram mot Sultan. Som ett utmärkt läge. Dock befinner han sig i offside när bollen slås. Ja, hade han inte varit offside där hade det kunnat bli en farlig chans. Ja, det var flera Gideonsbergsspelare som låg väldigt, väldigt bra till där. Hon hade möjlighet att kunna skapa en väldigt bra utrymme för att kunna kvittera mot Skiljebo här. Skiljebo rullar runt här i backlinjen, försöker hitta en bra långboll här nu, men den där bör Claesson ta hand om. Duell där de hakar i varandra, men det är sånt som förekommer i fotbollen, så det är ingen fara där. Återigen ett kampspel på sidan. Och nu ska vi se en chans och se om han kommer igenom. En bra brytning av Skiljebo-spelaren där. Svensson gör en fin brytning på Roséns läge framåt. Och Skiljebo har möjlighet att börja om med bollen igen i egen backlinje. Jag tror att Skiljebo behöver fortsatt se upp för de här snabba omställningarna. Med framförallt Rosén här ute som på vänsterkanten som ligger och lurar ständigt. Efter förlupna bollar och långa bollar fram från Gideonsbergs mittfält. Det har ju visat sig att både Rosén och Sultan slår många i Skiljebos backlinje i rena löpdueller. Så att de får nog passa upp. Tjärnhäll på väg framåt. Avancerar upp mot straffområdet. Avväpnas. Av Hellblom. Hellblom i försvaret, ja. Skiljebo har en ny möjlighet. Ta in bollen i straffområdet. Sheriff, bit ut, nya dueller, Tjärnhäll, letar för snett bakåt mot Norgren. Gideonsberg har möjlighet att börja om igen, Julén. Se om man kan spela loss, ett bra löpning på mitten där. Sultan, bytning fint av Sheriff, som sen ställer till det och håller på att frispela Lindfors, men ett fantastiskt försvarsarbete. Ja, det var viktigt att Malmqvist gjorde den där brytningen. Det hade kunnat bli riktigt farligt för Sultan om man hade vunnit den duellen. Rutinen visade sig sitt riktiga ansikte. Malmqvist använde all sin rutin och skicklighet för att hålla undan Gideonsberg från den möjligheten. Jag ser att Gideonsberg har kommit ut med lite nya krafter här. Har lyft spelet lite mer än vad de var i slutet av andra halvlek. Känslan var ute i slutet av den första halvleken att vi hade ett ganska trött kört i Gideonsberg. Och nu har man väl samlat lite kraft i paus här. Jag tror att pausen kom väldigt lämpligt för Gideonsbergs räkning. Och man är ju på allra högsta grad med i den här matchen. Vi har ju, det är trots allt bara ett mål som skiljer här. Nord och Åström i duell. Tillbaka en fin boll fram igen på Rosén. Svensson före. Norgren, Tjärnhäll, Åström,
tittar upp. Använder igen Kärnhäll. Åström igen, de saxar sig fram. Snyggt spelat fram till Kärnhäll. Som avancerar ner mot kortlinjen, lägger in bollen. Och där kommer Nour Elias, debutanten. Jajamän. Ett mycket fint kombinationsspel på högerkanten där. Mellan Kärnhäll och Åström. Kärnhäll rinner ner till kanten och hittar snett bakåt Nour Elias som kan lägga in den i öppet mål. Måste vara härligt för en debutant som Nour Elias att få chansen ifrån U17-laget och förvalta den chansen då med att göra mål. Vi noterar då att vi har 1-3 efter 51 matchminuter spelade. Målskytt som sagt var Nour Elias, fint assisterad av Åström och Kärnhäll. Boll fram mot Sultan som har Svensson emot sig. Sultan tittar upp, avancerar in mot straffområdet, når överstegsfinter. Svensson är fortfarande med honom. Bra jobbat av Sultan fram till en ny hörna för Gideonsberg från vänster. Det är tredje hörnan för Gideonsberg tror jag. Nord springer sin vana trogen ut för att lägga denna hörna. Se om de kan förvalta den här hörnan till att knappa in på Skiljebo. Undan ifrån Skiljebo som har en bra omställningsläge här. Kärnhäll, Sheriff, Kärnhäll. Vi har en löpning utav Engström Appelfält. De har en boll framifrån ifrån Kärnhäll. Där har Gidonsbergsförsvaret hunnit hem. Och Skiljebo vinner ett inkast i höjd med Gidonsbergs straffområde. Hade man tittat upp lite så hade man Nour Elias helt fri på vänsterkanten i omställningsläget där. Åström via Norgren. Norgren tar effektivt in i straffområdet. Snurrar vidare Engström tillbaka till Sheriff som avslutar. Fastnar på en Gideonsbergs försvarare. Och Norgren har möjlighet att vinna tillbaka bollen igen. Gideonsberg gör ett bra jobb utav Bergqvist. Och kan till slut få undan bollen till ett inkast. En inspark ska inspark vi säga. Nog. Ja. Det är en bra chans av Skiljebo. Den nummer 17. Hur ska vi se. Alexander Sheriff skjuter, men det skottet täcks av en liggande Gidonsbergspelare. Vad viktigt där så att det inte rann iväg till 4-1 för Gidonsberg så att de fortfarande är kvar i matchen. Jag tror det var första duellen som Nordin vann faktiskt. Mot Nord, ja. Jajamän, annars brukar Nord ha vunnit nästan alla luftdueller. Kärnhäll som man hela vägen tillbaka till Malmqvist. Och ytter. En lång boll framifrån Malmqvist som letar efter målskytten Elias. Nya dueller på mitten igen. Har vi möjligheten i Lindfors. Vi driver fram bollen för Gideonsberg. Letar långt ut efter Rosén. Får han möjligheten igen Lindfors? Det får han inte för det var Åström före. Malmqvist tar hand om bollen. Lyfter lång, lång, lång möjlighet. Boll fram mot Elias. Vi har Claesson som är vaket ute och slår undan den bollen i ett annat ganska farligt omställningsläge igen för Skiljebo. Där Elias låg och hugg på en möjlig lång boll. Ja, det var lite synd där att Lindfors inte tittade ut åt högerkanten där Ali Sultan var fri utan han gick in åt mitten. Då hade de ställt hela Skiljebo försvaret. Nour Elias, duell ut efter kanten, vinner ett inkast, höjd med straffområdet. Vi får se om vi får ett långkast. Nej då, Skiljebo vänder om igen och behåller bollen. Tror det jag, miss utav Nordin. Som gör, ja, Elias kan plocka upp den bollen i alla fall. Hårda dueller ute på kanten. Fortsatt Skiljebo, bollinnehav. Från Svensson nu till Åström som är vidare till Kärnhäll. Åström och Kärnhäll i samarbete igen. Kärnhäll avancerar framåt. Bryts effektivt. Hellbom som i sin tur kan spela bollen framåt mot Rosén. Följa med upp. Bra jobbat här utav Hellbom.
som fortsätter att följa med hela vägen upp. Det gäller att orka hem också. Sheriff vinner duellet med hjälp av Norgren. Det hängs med Appelfält. Boll över till Elias som har mycket utrymme. Dock hinner han är inte bollen så välslagen så att han hinner tyvärr inte upp den bollen riktigt. Ser återigen de här bolltappen på mitten som skapar omställningslägen för båda lagen. Det är viktigt att vårda bollen på mitten. Det kan man lugnt konstatera. Ja, de flesta målen vi har haft här nu har ju tillkommit. Det är egentligen bara sista målet här som Elias gjorde som inte var ett bolltapp. Annars har ju samtliga tre mål varit det. Det är helt riktigt. Svensson i backlinjen. Drar upp mot Tjärnhäll som använder Åström. Sheriff tillbaka till Åström som effektivt täcks ut utav Hellbom. Mm. Just samarbetet mellan Åström och Tjärnhäll har det varit mycket utav. En frispark på mittplan när Lindfors håller i Oliver Malmqvist. Sheriff med bollen. Svensson, Frida Åström. Engström Appelfält. Håller undan. Dock inte bättre än att Gidonsberg än kan ta bollen. Duell mellan Julén och Nordin på mitten. Julén håller undan. Bra boll ut mot Rosén som har möjlighet att kliva in i straffområdet. Plockar upp den bollen. Ett långt inlägg. Dock tyvärr för Gidonsberg ingen där som kan förvalta det inlägget. Skiljeborg istället får möjlighet att ställa om. Nor Elias. Ja, viktig brytning där. Ja, Lundmark gjorde en fantastiskt fin insats där. Och Nor Elias vägde väldigt, väldigt lätt mot Lundmark i den duellen. Vi kan också notera att Gidonsberg börjar förbereda sitt första byte. Vi får se alldeles strax vad tränarna i Gidonsberg har tänkt för förändring. För att få till en liten förändring av matchsituationen till Gidonsbergs fördel. Åström och Svensson, samarbete. Norgren är nere och hämtar boll. Bra bollvinst igen av Lundmark. Långt fram mot Julén. Det blir många långa löpningar när den är inte riktiga kvaliteten på passningarna. Det är många löpmeter för Gidonsbergs spelarna. Tjärnhäll finns på kanten. Sheriff letar efter Tjärnhäll, men hade han tittat ut på vänstersidan så hade han haft Nor Elias helt ren. Återigen, man ser att det är bra att kunna få till spelvändningar, inte bara liksom i djupet utan även på bredden. Det är inte alltid man ser de här lägena i den fotbollen när man spelar. Det går faktiskt fortare än vad det ser ut i många lägen. Bra jobb av Emil Julén som via Lindfors har möjlighet att skapa en bra möjlighet för Rosén ute på vänsterkanten som avancerar in i straffområdet. Avslutar, letade väl kanske inte, var nog ingen avslutare, han letade efter Sultan. Man vinner bollen bra där, Sultan, och försöker hitta ett avslut är det nog inte, utan snarare försökte inspel från Marcus Rosén, men man lyckas inte nå bollen. Och in kommer nummer 10, Jonathan Barklund. Samtidigt ser vi att Gideonsberg gör sitt första byte. Utgår nummer 19, Mattias Lindfors, och han ersätts av nummer 10, Jonathan Barklund. Nu får vi det bytet vi fick liten förhandsinformation om innan matchen, Magnus. Ja, det ska bli intressant att se om det kan förändra någonting av matchbilden. Och så att en väldigt duktig djupledslöpare. Och det passar väl den matchbild som är där Gidonsbergs chans är att slå de här längre bollarna. Lång boll fram ifrån ytter, fram mot Engström och Appelfält i duell. Men Gidonsbergs försvarare, och vi har Skiljebos, tror jag, första hörna. Det stämmer, det är första hörnan. Det är en duell igen där nummer 14, Engström Appelfält, lyckas skapa en hörna. Skiljebos första hörna i matchen.
Alexander Sheriff går ut för att ta den här hörnan. Och ska vi se här, Skiljebo har flyttat upp flera av sina försvarsspelare. Lång boll in som tas undan av Gideonsberg utan Nord. Tuff duell igen på mitten. Tuff duell igen. Nordin som vinner den inkastet. Genom en väldigt, väldigt bra glidtackling mot Hampus Bergqvist. Väldigt viktigt att vinna det där när det lätt kan bli snabba omställningar från hörnorna. Ser Gideonsberg här. Julén på mitten som lyfter en boll, lång boll upp mot Malmqvist. Använder sin målvakt Isak Granlund. Tillbaks igen till Malmqvist. Åström skyndar till för hjälp. Använder tillbaka igen till Granlund. Oh. Tuff tackling av Sultan som också kommer att rendera i matchens första gula kort. Nu kommer den berömda ostskivan som du pratade om. Man ser här Sultan försöker hinna fatt bollen. Det är ingen tvekan om saken. Glider behör med dobbarna. Det är absolut ett rättmätigt gult kort som man får. Ja, det som du säger Magnus, det där är väl ingen tvekan va? Nej. Absolut inte. Det är bra att domarna stävjar sådana här saker. Det hör ju inte hemma på en fotbollsplan egentligen. Nej, domare Heideri Pack gör ett bra insats där. Vi har också matchens första skiljebobyte. Där nummer 20 Hampus Tjärnhäll går ut och in kommer nummer 10 Ali Sheikh Omar. Skiljebo passar på att göra ett dubbelbyte. Utgår också lagkaptenen Oliver Malmqvist. Och han ersätts av den stora talangen i Skiljebo nummer 21, Fio Karlsson. Båda de här bytena kan vi räkna med är så att man kommer att ersätta rakt av. Fio Karlsson kommer att gå in i backlinjen som mittback och ta Malmqvist plats. Medan Ali Sheikh Omar kommer att ta platsen ute på ena kanten här i anfallet för Skiljebos räkning. Vi ser också att Elias och Ali Sheikh Omar har bytt plats. Att nu har nu Elias ut på högerkanten medan Sheikh Omar går över och tar vänsterkanten. Vi har 63 minuter spelade på Jönsta IP i kvartsfinalen mellan Gideonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Och Barklund får ett utmärkt läge efter slarv i Skiljebo. Man ser hur viktigt det är att inte slarva. Där så sätter man sin målvakt i en helt onödig situation. Och där är nummer 10, Jonathan Barklund, försöker träffa långt ifrån mål men den går utanför. Som vi har tjatat om lite grann här under matchen, kvalitet. Det är viktigt med kvalitet på de här bollarna, att ha bollsäkerheten och inte spela med för små marginaler. Helt riktigt. Och det är väl egentligen det som skiljer divisionen åt. Ju högre upp desto bättre kvalitet kan man faktiskt kräva. Nya dueller på mitt plan. Nor Elias går vinnande men Lundmark vinner tillbaka bollen via Julén. Spelar fram den, dock var inte Sultan med på den bollen riktigt. Och Fio Karlsson, nyinbytte, kan ta hand om bollen via Nordin. Boll fram från Norgren som strandar på Gideonsberg en gång. Julén har en riktig evighetsmaskin på mittfältet, vinner en frispark. Ja, lite tramp i hasorna. Och snabb boll fram emot Barklund. Där man sökte man den här djupledslöpningen man pratade om lite grann innan match. Sultan vinner den frisparken i kamp med Sheriff. En duell på mitten där Skiljebo-spelaren kommer lite snett in och Sultan får en frispark i ett bra läge där. Se om Gideonsberg kan förvalta den här. Det är ett ganska bra läge. Något långt att skjuta ifrån. Bör komma någon form av lite inspel. Ja, det ser ut att vara ganska många om budet här, vem det är som ska lägga den här. Det blir nog Ali Sultan som slår till. Säkert fångat utav Granlund i Skiljebomålet som inte hade några större svårigheter med den.
Nej, det är ofta svårt ifrån de avstånderna att skjuta in bollen i mål. Man behöver i sådana fall skapa någon form av variant eller på något sätt skymma målvakten. I annat fall så tar målvakten dem där nästan alla dagar i veckan. Nya tuffa dueller på mitt plan. Fin boll fram till Barklund som avancerar in i straffområdet och lossar av en fin bussa som räddas av Granlund. Ny möjlighet igen. Bra försvarsspelet av Åström hindrar Barklund från att trycka dit sin egen retur. Man vinner bollen här på mitten och hittar Barklund i en bra kombination med Sultan, tror jag det är. Mycket riktigt, den som de varnar för, Barklund, skapar en bra situation och returen på sitt eget skott styrs sen till hörna. Vi har hörna som Nord tar hand om för Gideonsbergs räkning, lyfter in bollen långt bort och jag kommer många bra lägen i bortre delen av straffområdet, dock inte bättre än att bollen rinner över till ett snabbt inslagen inspark för Skiljebo. Det var ändå Gideonsbergs bästa hörna i matchen där de, även om det inte renderade något mål, så var de faktiskt först på bollen för första gången i det här läget. Hörnan som går lång och den går till en nick som styrs ut utav Gideonsberg-spelaren. Han är ändå först upp på den. Det har du alldeles rätt i, att när det gäller hörnorna så har Skiljebo varit bra mycket hetare i sitt försvarsspel än vad Gideonsberg har varit i sitt anfallsspel. Man har inte skapat någonting egentligen på de här hörnorna fram till nu. Det här är första gången hörnan också gick på den bortre stolpen. Andra hörnorna har faktiskt gått på den första hela tiden. Bolltapp av Skiljebo på mitt plan. Nord tar hand om den för Gideonsbergs räkning. Ny duell med Nordin igen. Nordin vinner den med hjälp av ytter. Men det är inte bättre än att Gideonsberg kan vinna tillbaka den igen. Nu har du en ny möjlighet. Samarbetet mellan Sultan och Barklund. Men Skiljebo plockar undan bollen. Fint gjort av Sheik Omar som drar sin Gideonsbergsspelare. Letar sen efter hjälp i form av Engström Apperfeldt som använder Elias långt ut på högerkanten som avancerar in i straffområdet. Spelar in den, letar i sin tur igen efter bollen att kunna leverera den bort till Sheik Omar. Ser man faktiskt ett bra exempel på en spelvändning från vänster till höger där inlägget av Nour Elias täcks ut i hörna. Vi har Skiljebos andra hörna. Slås av Marcus Ytter, kommer ifrån högersidan. Vi ser om Skiljebo är hetare även på de offensiva hörna. Boll inifrån Ytter, går lång och Gideonsbergs spelare i form av Björn Hellblom skickar den vidare till ett inkast för Skiljebo långt ner på Gideonsbergs planhalva. Sheik Omar håller i bollen. En liten trollgubbe Sheik Omar. Han har varit skadad ett tid för Skiljebo och är på väg tillbaka. Känd för att vara en duktig dribbler och hålla i bollen. Dags för ett byte här igen. Och det blir ett byte på Skiljebos centrala mittfält där nummer 4 Max Nordin kommer att gå ut och han kommer att ersättas av nummer 15 Edvin Nore. Och det är samma där, vi kan räkna med ett ganska rakt byte där man ersätter varandra. Skiljebo gör sitt tredje byte. Utgår nummer 4 Max Nordin och in kommer nummer 15 Edvin Nore. Detta bytet görs i den 70:e matchminuten och vi har 20 minuter kvar. Magnus, lite mer än 20 minuter. Vad säger du? Vad har Gideonsberg för chans att kunna vända på den här matchen och till att börja med försöka få en reducering och sen en kvittering? Det jag tror är att man ska försöka hitta sina vassa anfallsspelare och får de här löpningarna där de faktiskt kan slå Skiljebospelarna. Sen vet jag inte om de har något mer S att plocka in ifrån bänken. Om det kan förändra någonting. Julien via Nåström till en ny hörna för Gideonsberg. Gideonsbergs femte hörna i matchen. Fasta situationer är också helt klart en chans för Gideonsberg att kunna komma ikapp.
Fasta situationer är ju alltid farliga. Då måste man gå på bortre stolpen igen nu. Ja, det gör man. Men då måste man vara lite hetare, tänkte jag säga, precis innan bollen gick in. Ja. Det handlar om att försöka, måste vinna de här. Den gick återigen mot Hampus Bergqvist, men den här gången så nådde han inte riktigt upp. Skiljebo, möjligheten att ställa om till Sheikh Omar. Fin teknik från Sheikh Omar. Håller undan tre Gironsbergsspelare. Och tyvärr så studsar bollen lite illa för Åström. Och ja, bollen kom bakom och sen så fick han inte tag på den. Så Nord tar inkastet för Gironsberg mitt på planhalvan. Letar efter någon kasta till. Han hittar en Sultan. Nej, Åström är före på den. Fortsatta dueller på mitt plan. Som Norgren vinner. Har de möjligheten att sätta den bollen i djupet? Det var nog tanken. Bra jobbat utav Thomas Hellblom som vann den bollen fint på mitt plan. Lång boll fram mot Barklund som dock är offside. Skiljebo startar bollen kvickt igen. Sheikh Omar fortsätter att trolla ut på sin vänsterkant och hålla i bollen. Vrida och vända. Lång boll fram till absolut ingen alls ifrån Fio Karlsson. Och ingen som gjorde den djupledslöpningen för Skiljebos räkning. Vi noterar också att Gidonsberg gör sitt andra byte. Där nummer 6 går ut, Gustav Orest, och in kommer nummer 16, Joakim Belinki Palevik. Ser också ut som att man ändrar om lite grann i Gidonsberg och kliver ner på en trebackslinje. Ja, det är ju absolut helt rätt. Man har ingenting att förlora genom att satsa lite mer offensivt. Det är ju faktiskt Skiljebo som på pappret ska vinna den här matchen i förväg. Jag tycker Genomsberg är helt rätt. Ny boll framifrån Skiljebo som lätt tas hand om av Gidonsbergs försvaret via Claesson tillbaka. Det såg lite farligt ute där från Claesson. Det var lite tight. Till Sheikh Omar ut på vänsterkanten. Sheikh Omar vinner inte bollen den här gången, utan den här gången tappar han den över sidlinjen. Såg det ta ut som att han åtminstone Sheikh Omar på planen ville ha en frispark där, men fick inte den. Ny möjlighet för Skiljebo. Dock är Lundmark före Engström Appelfält. Ingen vidare boll från Claesson. Sheikh Omar kan ta hand om den. Avancerar bit ut på vänstersidan utanför straffområdet. Hittar Engström Appelfält. Tillbaka till Sheriff. Sheriff håller i bollen. Släpper över den till Åström. I sin tid använder Sheriff igen. Skiljebo letar efter möjligheter att göra instick. Norgren vrider och vänder, 1-2, frispark där, va? Ja, ingenting att snacka om. Man gjorde några bra spelvändningar från vänster till höger som gjorde att, som jag pratade tidigare, de här spelvändningarna som leder fram till den här frisparkssituationen. Man har bra rörelse i Skiljebo i det här läget. Ska vi se vad det här frisparken ser ut som, att det är nummer 5, Marcus Hytter, som ska ta hand om den. Här är det däremot ett bra läge att skjuta från när det är betydligt närmare mål. Vänster fot från Ytter eller en höger fot från Sheikh Omar. Vi ska se Sheikh Omar fram mot bollen. Över. Och det är Sheikh Omar som tar hand om frisparken och lyckas inte knara den över muren, utan den går även över ribban. Vi har 75 minuter spelade på Önsta IP, kvartsfinal, TV 021 Cup mellan Skiljebo Sportklubb och Gidonsbergs IF.
Där vi självklart ska vara mellan Gideonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Önsta IP är ju klassisk Gideonsbergs mark. Framboll fram mot Barklund i duell med Åström. Åström vinner den duellen, men inte bättre än att bollen går ut över sidlinjen till en hörna för Gideonsberg. Och Nord, sin vana trogen, springer över för att slå den. Får vi se om vi kan få en riktigt farlig Gideonsbergs möjlighet här. De har ju närmat sig hörna för hörna, så har det blivit bättre och bättre. Skulle vara intressant att se här nu om man lyckas reducera. Mycket riktigt, det har varit ett mål. Mycket snyggt exekuterat, och det, nu har man så att säga skjutit in sig. 2-3 genom nummer 15, Hampus Bergqvist hänger högst på den hörnan. Tredje gången man lyckas här nå Hampus Bergqvist. Precis, en fin slagen hörna utan Nord som Bergqvist snyggt kommer helt rätt till och kan forcera in 2-3. Ja, Marcus. Magnus ska jag säga. Det var många, många namn där. En kvart kvar. Ja. Eller åtminstone 14 kvar. Det blir lite match utav det här. Absolut. Nu ska vi se här om Skiljebo kan lyckas vända tillbaks eller om Gidensberg får ny energi av det här. Boll fram mot Elias som fint agerande in i straffområdet, men det här var bra också försvarsarbete utav Björn Hellblom som lätt plockar undan Elias med sin fysik. Möjlighet igen fram. Strandar på Åström. Bollvinst utav Julén. Avancerar in mot straffområdet. Stöter på patrull i form av Svensson. Och väljer att ta inkastet. Man ser här återigen de här bolltappen, hur det skapar möjligheter för båda lagen. I det här fallet Emil Julén då, som har löpt väldigt mycket i matchen. Lyckas inte rycka från sin försvarare. Vi har också bra möjlighet igen av Gidensberg. Fint inspel. Där lite optimistisk skott kommer från Gidensberg. Långt uppifrån. Bollen plockas upp igen av Bergqvist. Letar efter Barklund in i straffområdet. Men Fio Karlsson håller undan det. Vi har också Alexander Sheriff i Skiljebo som ligger utanför planen för lite vård. Han haltade ut i samband med en duell här tidigare för cirka en halv minut sedan. Skiljebo har gjort alla sina tre byten, så att jag hoppas att de kan få ordning på Sheriff här. Spelar just nu då med en man mindre. Och Gidensberg vädrar morgonluft ordentligt. Nore med en boll fram här mot Elias. Som håller i bollen. Vänder om igen via Åström och Nore. Som sätter sin målvakt Granlund i spel igen. Julén. Framåt. Åström. Under press. Julén fram med bollen till Sultan. Och Skiljebo ser lite stressat och pressat ut just nu och har inte alls ordning på sitt spel. Förlorar bollen alldeles för lätt. Och på fel del utav plan. Hampus Bergqvist testar skott, fastnar på en Skiljebo-spelare. Lång boll ut för Gidensbergs nyinbytte Joakim Blenki-Pallevik som fastnar på Marcus Ytter, och Ytter vinner inkastet. Frispark till Skiljebo mitt på plan. Han ser det här målet att det fick en betydelse för en förändrad matchbild här. Gidensberg fick mycket, mycket mer energi. Samtidigt så vart man av med en spelare här ifrån Skiljebo, Alexander Sheriff, får vi se, så att de kanske till och med har otur att tappa en spelare till i det här läget. Det är lite ödesdigert nu när man bara har, när man har gjort alla sina tre byten och inte har några byten kvar. Ja, det är lite tungt läge för Skiljebo där man har flera som är väldigt slitna nu och lite småskadade.
på plan. Kanske är så att Gidonsbergs mittfält är faktiskt så pass löpstarkt som tränare Jöberg och Nord talade om innan matchen. Kanske det som gör skillnaden. Ja, de har gjort en väldigt, väldigt bra match där man har löpt på allt, precis allt. Bra brutet av Åström. Ja, de har ju visat att de faktiskt har klarat av att ta många av de här löpningarna. Trots att de föll lite i mitten av första halvlek här så visar de att de är ett löpstarkt lag, Gidonsberg. Barklund med en boll fram mot Rosén som så när når Rosén. Bra gjort av Barklund där. Ja, det var ett bra lyft över backlinjen där Rosén hittade bakom, men han lyckades inte riktigt nå den. Sten Granlund i skiljer på målet var vaken med också. Omställning åt andra hållet, Sheikh Omar. Pigga ben från Sheikh Omar. Tvingar Claesson till att slå en boll över sidlinjen. Det är lyftningen här som så när når fram till Rosén, kombination från Barklund. Gideonsberg passar på att göra sitt tredje och sista byte. Där man byter ut nummer åtta. Ja, precis. Viktor Lundmark och ersätter honom med nummer 17, Martin Kjell. Ser att Skiljebo spelar fortfarande med 10 man. De har Sheriff skadad på sidan här. Ja, det kan bli tunga 8 minuter kvar för Skiljebos räkning med en man mindre. Det verkar inte som att han är redo för spel. Vet inte om det är kramp eller om det är någonting annat. Fio Karlsson tillbaka till egen målvakt. Lång boll utan Granlund. Inte bättre än att Sheikh Omar kan få ta hand om den bollen. Spelar in den på Engström Appelfält som har kommit ett bra läge. Avslutar. I mål. Riktig målskytt. Engström Appelfält, tidigare skyttekung från IK Franke. Visar kvalitet. Man ser en nick som Skiljebo vinner försvarsspelet där Engström Appelfält kommer fri på vänsterkanten och lägger den i bortre hörnet för målvakten. Och riktigt viktigt mål för Skiljebo att kunna rycka från nu när det är bara 7 minuter kvar och man har en man mindre också. Lite psykologiskt viktigt här. Får vi se om Gidonsberg kan orka resa sig ännu en gång. Jag tycker ändå de har visat på bra löpstyrka och moral. Och kan absolut känna sig stolta över hur de har utfört den här matchen så här långt. Ja, det känns ju fortfarande inte, trots att det är 2 målsledning nu, som att det skulle vara kört den här matchen. Nej, på något sätt. Absolut inte. Så att nu är det väl så att man kommer att chansa lite grann från Gidonsbergs sida. Nor Elias spelar en boll fram, får bollen lite för långt ifrån sig. Sätter dock målvakten Claesson i lite problem. Nor Elias igen, möjligheten till Engström Appelfält. Skott! Jakob Norgren. Och vi kan notera 2-5 efter ett rejält slarv utav Gidonsberg. Ja, det är, man vinner i backlinjen och hittar ett bra lyft ifrån Skiljebo. Och det är lite slarv här i backlinjen som gör att man försätter sig i den här situationen. Man hade nog vunnit på att peta ut den här bollen till hörna. Och nu är det Jakob Norgren som kan sätta 5-2. Och matchen får nog nu snart anses som punkterad. Jag har svårt att tro att man ska kunna nå 3 mål på 5 minuter. Jag satt här alldeles nyss då, bara 20 sekunder sedan, och pratade om att det inte kändes kört. Men jag får nog rekapitulera och erkänna mina misstag här. Att här är det nog, känns det som att det där var nog spiken i den berömda kistan. Men som du tidigare sa också, så skulle ju Gidonsbergs chansa lite. Jag tror inte att de hade räknat med att de skulle chansa på det här sättet. Men absolut så lyfter de fram mera folk och de här ytorna skapades för Skiljebo. Man har inte på något sätt i alla fall gett upp. Nej. Emil Julén avslutar till Granlund. Och vi kommer att få se det här, tror jag, några gånger nu. Att det kommer att bli Skiljebo-kontringar. Elias använder Nore som letar på bortre kanten. Kommer Engström Appelfält. Och ännu längre bort Sheikh Omar.
Sheikh Omar är tyvärr offside. Han delar inte riktigt domare Aiderpaks bedömning av offside-läget, men offside är dömt. Och Gidonsberg vinner boll i form av Sultan efter en mindre lyckat från Svenssons sida. Karlsson plockar undan den bollen effektivt. Ny möjlighet igen för Skiljebo att ställa om. Sheikh Omar skojar lite grann med Gidonsberg-spelarna på mitten av plan. Håller i bollen effektivt. Har gjort ett fint inhopp, Sheikh Omar. Ytter. En lång boll igen ner mot Elias som löper långt ner på högerkanten. Hinner han den bollen? Ja, det gör han. Han slår in bollen. Där fanns det ingen annan förutom Claesson som kan ta hand om den bollen och sätta den i spel långt upp på Gideonsbergs offensiva planhalva. Sultan är i bra läge ut på vänsterkanten. Avancerar mot straffområdet mot Åström. Lyfter in den mot flera framrusande Gideonsbergsspelare. Ut igen till Barklund som träffar dagens högsta spark. Högsta och snedaste spark idag. Det är inlägg från Sultan som slarvigt nickas rakt ut i mitten och Barklund får chansen. Men som sagt, dagens högsta spark och även dagens snedaste spark. Absolut, så var det. Och det blir ju inte bättre då för Gidonsbergs del än att Skiljebo får börja om igen som från egen målvakt, inspark, Granlund. Han skickar upp en lång boll som faktiskt håller på att rinna igenom helt och hållet fram till Sheikh Omar. Men Gidonsberg får i alla fall tag på den bollen. Vinner också till slut inkastet. Det vi kan konstatera så här i VM-tider så det är ju lite kul att Skiljebo spräckte sin tre matcher långa nolla och vi kan väl hoppas att även Sverige kan göra det inför VM-premiären mot Sydkorea här också. Det får vi se som ett litet omen kanske. Ja. Och hoppas på att vi når samma succé där. Jag vet inte om vi kan hoppas på en fem mål från Sverige i VM, men hoppas kan man ju för sig alltid. Boll in i Skiljebos straffområde. Gidonsberg skapar möjligheten bak till Emil Julén som tyvärr inte riktigt får ordning på dojan och avslutar strax över. Ett bra inkast som man vinner duellen i mitten och spelar bak och skottet blir inte bättre än att den går över både stängsel och mål. Ny inspark igen för Skiljebo. Sheikh Omar får den bollen utan Nore. Och vi har en ny offside-avblåsning. Sheikh Omar lika oförstående denna gång som förra gången. Men likväl offside. Lång boll fram igen mot Sultan. Åström och Sultan i duell. Åström först. Och kan spela undan bollen framför en framrusande Sultan. Inkast. Tas hand om utav nybytte Martin Kjell. Om Gidonsberg kan snygga till siffrorna lite grann här. Barklund tar emot bollen, dock inte bättre än att han lyckas inte riktigt få kontroll på den. Och Sheikh Omar blir fullt ner sparkad på mitten av plan. Domaren Aiderpak låter spelet fortgå. Norgren fram emot straffområdet. Avväpnas av Hellblom. Och Gidonsberg kan vända om igen. Vi ska se om vi har en avvaktande varning eller vad vi har att vänta kanske. Barklund provar en lång boll. Inte bättre än att Skiljebos målvakt kan plocka upp den igen. Och starta om igen på högerkanten via Elias som tappar boll mot Julén. Vinner tillbaka den igen. Hårt tacklad av Nord. Avvaktande frispark. Skiljebo fördel av bollen. Sheikh Omar. Och den vidare till Engström Appelfält. Till Norgren. Bra spelat. Vidare ut till Åström som fyller på. Nore håller i bollen. Ser en betydligt bättre breddspel utav Skiljebo i det här läget. Och det skapar ytor. En avvaktande varning till nummer 18. Emil Julén. Den får han för nersparkningen av Sheikh Omar tidigare på Skiljebos planhalva.
Vi har nu spelat 90 minuter, kan vi förvänta oss lite grann, lite tillägg. Men om vi ska försöka sammanfatta lite grann, matchens bästa spelare, de bägge lagen. Vad tycker du Magnus? Ja, jag tycker att den som har sprungit mycket och skapat mycket i Gidensberg, så är det faktiskt Ali Sultan, har varit väldigt duktig. Om än inte gjort några mål, men han är där och skapar ytor och bra möjligheter för sina lagkamrater. Vill även framhålla nummer 15, Hampus Bergqvist, som har varit väldigt bra. Och i Skiljebo så tycker jag Marcus Ytter har varit väldigt duktig på backlinjen där. Hampus Tjärnhäll vill jag också framhålla med sina djupledslöpningar. Ja, vi har en spelar på övertid på Jönsta IP. Tjejko Mal letar efter Anton Angström Appelfelt, som tyvärr var offside i den fina löpningen. Och än en gång har Tjejko Mal synpunkter på offside-avblåsningarna. Mm. 91 minuter spelade. Bra Martin Kjell som vinner en fin duell med Åström. Vidare Nord till just nämnde Sultan, som Magnus nämnde här tidigare. Nord igen. Sultan igen. Avslutar via en Skiljebo-spelare. Via Edvin Nores ben till en ny hörna för Gidonsberg. Ska vi se om Gidonsberg flyttar upp. Det borde man göra. Vi ska fortsatt så att säga notera att Skiljebo spelar med 10 spelare mot Gidonsbergs 11. Och det beror på att Alexander Sheriff ligger skadad på sidan av planen. Han är dock uppe och reser på sig, men jag tror inte att vi kommer att se någonting mer utav honom. Och en farlig möjlighet. När Gidonsberg så när lyckas forcera in en reducering. Hörnan här. De försöker snygga till siffrorna, men man når inte upp den, utan matchen avslutas med denna hörna. Där har vi också då som sagt vår slutsignalen i dagens match i TV 021. Kvartsfinalen mellan Gidonsbergs IF och Skiljebo Sportklubb. Vi kan notera att slutresultatet blir 2-5. Jajamän. Och då har vi då i slutspelsträdet, så kan vi då föra in Sala FFs motståndare, som då kommer att bli Skiljebo Sportklubb. Vi har haft en trevlig, välspelad match, bitvis välspelad match på Jönsta IP med mycket kamp. Mycket på mittfältet. Kamp och även en hel del bolltapp som har lett till de här målchanserna. Tycker dock att det är bra spelande lag båda två. Man ser dock att lite bättre kvalitet i passningarna hade kunnat skapat ännu bättre chanser. Men det är väl lite typiskt för den här nivån också. Vi kan väl konstatera nu att det är Division 3-lag och Division 2-lag och ett ettanlag kvar i TV 021 Cup också. Ja, det är de stort sett de högst rankade lagen som är kvar och gör upp om kvalplatsen till Svenska Cupen. All heder till Division 4-laget Gidonsbergs IF. Kämpade länge och väl och stod emot Skiljebos attacker väldigt väl här. Det var först på slutet som det rann ifrån lite grann. Annars ett välkämpande Gidonsberg mot ett Skiljebo som har något mer kvalitet än Gidonsberg, och det ska man ju också ha då när man är två divisioner över. Absolut. Med de orden så passar vi på från TV 021 att tacka för oss. Gunnar Weiring, Magnus Torstensson och våran produktion tackar för att ni har tittat på oss idag på Jönsta IP, där vi då konstaterar Gidonsbergs IF, Skiljebo Sportklubb 2-5. Sändningen presenteras av Hyresmaskiner och LDL Media.